Välkommen till en helt ny video! I dagens video är en liten speciell video. En sån här video har jag aldrig gjort förut men jag kommer ge lite tips och tricks på hur man kan få fler följare och nå ut till en större publik här på Youtube. Jag har hållit på med Youtube sedan 2017, ungefär 4 år, men innan vi börjar, jag tänker jag ska göra en liten backstory innan jag började med Youtube och liksom allt sånt där. Jag började med Youtube ungefär när jag var 12 år. Jag är 16 år idag så det var ungefär 4 år sedan. Jag kan slänga upp exakt datum på skärmen om det är någon som skulle vara intresserad av att veta det. Men innan jag startade den här Youtube-kanalen så hade jag faktiskt en Youtube-kanal Innan, det var så att jag fick inte göra en YouTube-kanal. Eh, när jag var 12 ungefär, någonstans där, då fick jag göra min första kanal. Men jag hade faktiskt gjort en kanal med några kompisar innan eh, jag egentligen fick det. Vi gjorde volter, den kanalen är inte kvar idag så att ni kan inte leta upp den tyvärr. Eh, men vi gjorde lite volter. Jag tror egentligen jag bara var med i en video. Eh, men sen var jag kameraman typ. Vi höll inte på med kanal så länge men det var ändå ett litet tag. Men sen började jag med min kanal 2017 och då gjorde jag först Minecraft-content jag fick ungefär 500 följare innan jag slutade med Minecraft och då tog jag typ en paus eller man ska säga, slutade typ med Youtube sen kom jag tillbaka, jag grindade på, då var det Fortnite och jag har kört Fortnite sen dess typ. nu har jag börjat med lite andra videos som ni ser just nu jag hoppas ni lägger glöm inte att tumma upp och prenumerera om ni inte redan gjort det för att inte missa fler sådana här videos i dagens video kommer jag bara nafsa lite grann på ytan på de här sakerna som jag kommer snacka om. Men vill ni ha fler sådana här videos där jag kanske gräver mer in på vissa saker till exempel hur man når sin större publik, hur man tjänar mer på YouTube, det kan vara allt möjligt. Kommentera vad ni vill se så kan jag försöka lösa en sån video lite längre fram. Jag har min mobil här med lite punkter som jag tänkte vi ska snacka om i dagens video. Och första tipset, eller första punkten kanske man ska säga är att ni ska lära er YouTube Studio. YouTube Studio är väldigt, väldigt viktigt för att kunna nå ut till en större publik på YouTube. Um, YouTube Studio, till er som kanske inte vet vad det är för någonting, det är... Du kan se statistik. Det är som din kanalstatistik. Du kan se allt där, exakt allting i princip. Du kan se visningar, visningstid, klickfrekvens på videos, exponeringar, eh, hur stor procent som går in på din video när de väl får upp den i deras flöde, eh, du kan se snittet, hur många minuter och hur många sekunder folk kollar på din video, du kan se vilken tid dina följare oftast är inne på Youtube och du kan anpassa allt sånt här när du vill lägga ut videos, för att nå så många som möjligt. För min kanal så ser ni här uppe ni ser att det är ungefär kring 15-16.00 omkring så är det mest av mina följare som är inne på Youtube och det är därför jag lägger ut videos 15.00. Jag lägger inte ut videos varje dag längre men när jag väl lägger ut videos så kommer de upp 15.00 och har du en kanal så kan du gå in och kolla när är dina följare oftast inne och då kanske du kan tänka ska jag lägga ut min video vid den här tiden där många är inne eller inte och det är helt upp till dig. Som jag som tidigare, du kan även kolla hur lång tid folk kollar på dina videos och med det här så kan du förbättra dina videos. Är det, finns det någon anledning varför dina tittare klickar ut just vid den här tiden? Finns det någon anledning? Du kan gå in i din video och kolla, är det någonting du kan förbättra till nästa gång? Och så på det sättet kan du förbättra dina videos. Sen när vi kommer till exponeringar och klickfrekvens på dina videos, det vill säga hur många klickar in på videon när de väl får upp den i rekommenderat. Det här är ganska lätt att förbättra skulle jag nog säga. Det är bara att våga testa nya saker för jag har under en lång tid, en väldigt lång tid, testat olika saker. Jag har testat lite olika thumbnails för att få upp min klickfrekvens, testat olika titlar, jag har testat att göra videos utan tags, videos med tags, videos med lite tags. Allt möjligt har jag testat för att kunna försöka nå ut till så många som möjligt. Under den perioden där jag gjorde videos utan att ha några tags i mina videos, videosarna gick bra. De fick visningar. Men efter ungefär en vecka då totalt dog de. De fick ingen trafik, inga nya visningar och om man vill satsa på long-term game på Youtube så borde man försöka Gör de här videosarna som får visningar några månader efter. Jag kan slänga upp till exempel någon video här eh, där ni ser att jag har en video, eller jag har flera videos egentligen som får visningar ett tag, sen kanske går ner lite grann och sen går det upp igen. Det är sådana peaks man helst vill ha på sina videos för att kunna kunna vinna, vinna följare från sina gamla videos. För då gör du en video, du lägger ut videon och videon kan generera fler följare längre fram och inte bara första veckan eller första dagarna. Enligt mig är alltså YouTube Studio väldigt viktigt att eh, använda sig av om man vill nå ut till en större publik, om man vill lära sig just sina följare och vad man ska göra för att kunna nå ut till en större publik och få mer följare. Eh, det är jättelätt att titta egentligen, det är bara att sätta i några minuter, någon timme och sen kommer du förmodligen förstå typ hela Youtube Studio egentligen. Det är inte jätteavancerat om man väl gräver in sig i det lite grann. Prioriteringar är väldigt viktigt tycker jag. Jag går i skola och har Youtube och det... Jag måste liksom prioritera mellan Youtube och skolan. Under sjuan, åttan och nian så så jag, jag tog inte hem en enda läxa, jag pluggade inte till något prov. Jag gjorde absolut ingenting i skolan egentligen. Jag var, jag var i skolan men jag, gjorde som inte, jag tog inte hem någonting. Jag jobbade aldrig hemma. Jag, jag klarar ju nian, jag klarar alla år, så det var ju chill. Men då kom jag hem liksom varje dag, spelade in videos, streamade och jag bara grindade Youtube. Och Då prioriterade jag Youtube över skolan. Nu är jag ettan på gymnasiet, jag går ekonomi om det är någon som undrar, så, så är det också prioriteringar. Det är, jag kan inte lägga ut dagliga videos längre. Det, det tar absolut för lång tid då jag har mycket i skolan. Och det blir som jag måste ändå plugga en del för annars kommer jag aldrig klara alla tre år på gymnasiet. Det känner jag redan nu alltså. Jag har 40-41 000 följare nu, helt sjukt. Tack så jättemycket till alla er som följer. Men jag tror faktiskt inte, om jag inte hade lagt ner så mycket tid tidigare, alltså dagliga videos så extremt länge så tror jag inte jag skulle haft så här många följare som jag har nu eh, och till er som kanske börjar med Youtube och känner shit, jag orkar verkligen inte lägga ut dagliga videos det förstår jag, för det är extremt, extremt jobbigt alltså, det, alltså jag vet inte, det går typ inte att förklara om man inte har gjort det själv det är jätte, jobbigt verkligen men eh, så länge man tycker det är kul så är det bara att kötta på eller vad man ska säga men om du verkligen känner sig jag kan inte lägga ut dagliga videos så borde du försöka Lägg ner mer tid på en video. Så vi ser, du lägger ut en video i veckan Lägg ner mer tid på den videon eh, och så sen lägger du ut den. Och eh, vad jag skulle ha gjort om jag bara lägger ut en video i veckan då skulle jag ha sagt ett visst, en viss dag så lägger jag ut videon. Till exempel fredag 15.00 och sen låter du dina följare veta om det. För då vet dina följare att du lägger ut varje fredag 15.00 och du kommer få mer visningar på det sättet så länge dina följare vet när du väl lägger ut videos. Um, ni som tittar på den här videon, ni som har följt mig länge, ni vet förmodligen. Jag lägger ut videos 15.00. När jag la ut dagliga videos, lägger jag också ut videos 15.00. Just, just nu lägger jag inte ut dagliga videos, som ni kanske vet. Men jag brukar lägga ut på min Instagram, Snapchat, Youtube Community Tab, Discord, allt sånt där när jag väl lägger ut videos. Och det är någonting ni också borde göra om ni är Youtubers. Försöka få över er publik, få över era följare till andra plattformar som inte bara har följare på Youtube. För om ni har en publik som följer din Instagram, Snapchat, får liksom ta del av ditt liv eller vad man ska säga, då kommer det kännas som att då känns det för dina följare att de mer är en stor familj skulle jag nog säga. Det är samma sak om du livestreamar. Försök att få dina tittare engagerade i din stream. När de kommer in, hälsa på dem, fråga hur de du kanske spelar med följare eller vad du nu gör för content, jag vet inte, du kanske inte spelar. Men försök att få dina tittare att känna sig mer välkomna till din kanal. För jag har sett många streamers som sitter helt tyst och streamar. Och jag förstår varför folk inte tittar, för det är väldigt tråkigt. Men om du skulle gå in i en stream där någon är jätteglad, bara hej, välkommen då känner man sig mer välkommen, man vill hellre komma tillbaka till den streamern som pratar mycket, välkomnar än den som är tyst. Så du ska försöka vinna ett värde hos dina följare. För om dina följare känner att de är värd någonting så vill de oftast komma tillbaka till din kanal. Det kan vara i olika former, till exempel att du har i dina videos att du har kanske en daglig shoutout till någon som kommenterar någonting. Då kommer följarna liksom vilja kommentera de kommer känna sig mer som ett, vad ska man säga, en familj kanske om de får en liten shoutout i någon video och sånt där. Och jag tycker det är någonting som är viktigt. Jag har även testar det här då, att eh, eh, påverka följarna att kommentera för att kunna nå ut till en större publik. Eh, jag testar mycket saker på Youtube eh, och på hur jag gjorde det här då, det var att jag hostade giveaways på Fortnite och det man behövde göra för att kunna delta i de här givewaysarna var att likea videon och kommentera sitt Fortnite-namn. Då fick jag både mer likes och kommentarer. Eh, när jag testade det här, eh, jag såg inte så jättestor skillnad på Youtubes liksom, räckvidd, hur många fler som såg videon. Eh, men jag tyckte det var kul att testa, jag tänker om du har en kanal, varför inte testa? Det är bara att köra en liksom, daglig shoutout i en vecka eller någonting liknande för att testa på. Eh, men försök att få dina följare att känna ett värde. När de kommer in på din kanal, att de ska känna sig välkomna. Det kan vara allt ifrån det jag sa tidigare att du säger “Hej! Välkomna alla!” till att du ger shoutouts till nya följare, till, nya som, till en kommentar. Men som jag sa tidigare, försök att få dina följare att känna sig välkomna du kanske har något eget knep på hur du ska göra det men försök på något sätt, det kan vara hälsa välkommen till folk på din stream ge shoutouts till folk som kommenterar någonting inom någon video kanske Shoutout till nya följare, det kan vara vad som helst så länge du liksom försöker att få dina följare att känna ett värde i liksom, varför vill de komma tillbaka till din kanal. Kommentarer och likes påverkar ju algoritmen som kanske många av er vet om och det jag sa nyss tidigare där man till exempel ger en daglig shoutout till någon följare som kommenterar så kommer du få mer kommentarer. Om du säger också att man ska likea, kommentera om man skriver både och för att kunna få en shoutout i nästa video så kommer du få både mer likes och mer kommentarer som pushar ut din video på mer på en större liksom publik. Eh, som sagt, jag testade det själv. För mig så kändes det inte som att det funkade. Det kanske funkar bara att jag inte tänkte på det eller att jag inte märkte det. Men man kan ju alltid testa, varför inte? Eh, det är förmodligen lite olika kanal till kanal vad du för typ av innehåll och sånt. Men jag skulle säga, testa, varför inte? Det skadar inte. En sak som jag tänker på, eller har tänkt på i alla fall väldigt mycket är att jag som äger kanalen, jag är typ ett varumärke. Uh, när de kommer in till mig så är, de, så är det jag som de ska komma ihåg. Det, om jag har kamera, facecam till exempel, alla har inte det, jag hade inte det i början, men har du facecam så kommer folk komma ihåg ditt ansikte. Uh, så det är viktigt att försöka nå ut till en större publik på andra sociala medier. Till exempel TikTok är ett extremt bra exempel. Det är ganska lätt att komma på For You, du är lätt att få visningar, det är lätt att nå ut till en liksom större publik där. Så att om du har Facecam till exempel, försök att göra TikToks. Det kan vara TikToks från dina videos, det kan vara bara vanliga TikToks eller vad som helst. Och försök få den TikTok, liksom, de som kollar på dina TikToks, att gå över till din YouTube för att kolla på dina YouTube-videos. För tillfället just nu så har jag en TikTok-manager som tar klipp från min YouTube-kanal, från mina videos och lägger ut på TikTok för att kunna locka TikTok-tittare till min YouTube-kanal och det är någonting som vem som helst kan göra, det är gratis med TikTok och det är en grej med att ha FaceCam som jag skulle säga är väldigt bra har du möjligheten och du får ha FaceCam så borde du ha det, det jag, jag tror det kommer hjälpa dig att växa snabbare jag kan nog inte säga garanterat, men jag, jag tror det. För att eh, om folk kommer ihåg ditt ansikte på fler plattformar, de ser dig oftare, så kommer, kommer du förmodligen få mer visningar, fler följare och sånt där. Jämfört med att om du kör till exempel Fortnite, men du har ingen facecam, de kommer in, de ser Fortnite, det är inget speciellt liksom, de ser bara Fortnite. Då är det jättesvårt att, för dem att kunna koppla dig till någonting, då ser de bara Fortnite, okej. Okay. Det är samma sak med företag, de vill få ut sin logga, deras varumärke liksom, till så många som möjligt, de vill nå så många som möjligt och det är därför jag i alla fall det jag har tänkt på och funderat på väldigt mycket är att jag tror att det är väldigt viktigt att försöka få ut liksom, sitt ansikte eller vad man ska säga till så många som möjligt för då kommer de komma ihåg dig. Eh, och Det exemplet jag tog nyss med Fortnite eh, det för mig så känns det som att det makar ganska stor sens för om du är inte är en Fortnite-streamer, det är Fortnite men du kommer inte komma ihåg liksom något speciellt till den streamern om inte personen gör någonting unikt typ. Så att, har du möjlighet, köra facecam om du får. Ett tips. Sen en till sak angående facecam och sånt som jag har funderat över de senaste åren helt ärligt nu. I början så hade jag inte mitt ansikte på thumbnail sen och eh, jag hade en, en anledning varför och det var för att eh, det var inte, jag visste att det inte var så jättemånga som visste vem jag var. Jag hade väl, jag hade en, kanske 1000-2000 följare när jag väl började tänka liksom, borde jag ha, face, borde jag ha min, mitt ansikte på Thumbnailsen eller inte? Och eh, Anledningen varför jag inte valde att göra det då, att ha min, mitt ansikte på Thumbnailsen var för att eh, jag ansåg att mina thumbnails var mer lockande utan facecam jämfört med Med. För att jag visste, det var inte så många som visste vem jag var och om det var en lockande thumbnail overall bara så hoppades på att fler skulle gå in på den och sen när jag väl växte då började jag sätta mig själv på mina thumbnails. och då följare som gillar mina videos då ser de direkt när de scrollar, åh liksom, ah, Leo! och så klickar de in. Eh, självklart, alla klickar inte in, men är det många som vet vem du är och det är inte på grund av någon dålig anledning de vet vem det är så kommer du förmodligen få mer klicks om de ser dig på en thumbnail till exempel. Jag hoppas ni förstod vad jag försökte berätta där. Eh, har ni några frågor, kommentera jättegärna det. Eh, jag tror vi har en sista punkt som jag ska ta upp i dagens video. Eh, vill ni ha fler videos eh, där jag kanske dyker lite mer in på djupet eller vad man ska säga, får ni gärna kommentera det. Eh, min sista punkt här var få din publik till andra plattformar. Men det nämnde jag tidigare att ni ska försöka få över din publik så att du inte bara har Youtube. För om Youtube till exempel skulle gå dåligt, du kanske blir, blir strikead, du kanske blir strikead eller någonting annat skulle hända så har du alla följare förlorade. Så att försök ha följare på Instagram, Snapchat, TikTok, whatever. Vad som helst egentligen där du kan nå ut till din publik. Det är både bra för att ifall någonting ska hända med Youtube och sen är det även bra för att du ska kunna marknadsföra nya videos, kanske få samarbeten längre fram och allt sånt där. Men jag hoppas att ni har gillat dagens video. Gillar ni dagens video, glöm inte att tumma upp videon, prenumerera på kanalen om du inte redan gjort det så får ni jättegärna kommentera också om du har någon fundering eller om du vill se någon sån här typ av video igen fast jag pratar om något annat kanske, intäkter på Youtube, hur man, vad som helst egentligen. Bara kommentera det så syns vi i nästa video. Ha det bäst, Hej då.